Så, försiktigt, försiktigt. Kämpa. Regnbåge. Mm. Mm. Hej det, Viva. Bra. Jag trött ut den lite, ja. Du vet att du måste ha fiskas på att hålla uppe så den vibrerar när den drar bakåt. Bra, Max. Bra. Bra, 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 bra. Här är styr. Är du som styr? Trötta ut den lite. Bra, bra. Oh. Försiktigt, försiktigt. Bra. Veva lite. Så, var den kämpa lite. Bra. Är det roligt? Bra. Regnbåge. Ja, det räcker. Ska vi släppa det? Ja, om du vill. Ja, vi släpper den tillbaka. Ja, det är fint.